Fan, jag har glömt hugga bältet. Jag ska ta och rulla undan de stockarna där så de inte blir begravda i ris.
Så. Det blev bra. Det är ju rätt så fin ekskog här, så jag vill gärna bevara ekarna. Så nu fick ju de tre här lite mer andningsutrymme. Och så fick vi ju gött mer is i vägen här också, men här är det ju inte särskilt ledigt direkt, det är ju bara berg under alltihop här, men det är ändå gött att ha lite ris i vägen så här. Thank you.